Jo, jag ska så. Nu kör jag här. Kan du presentera dig? Jag heter Liam. Jag kallas för Liamo och är artist. Vad handlar din låt om? Den handlar om inre styrka och att kunna se sin egna fulla potential. Vad är skillnad på årets låt och din förra? Det här är min bästa. Vem är din värsta konkurrent? Vem är min värsta konkurrent? Är din flickvän? Nej. Nej, nej. Nej, men det allihopa. Aha. Vill jag säga. Vem är din värsta fiende? Oh. Jag har ingen sån. Jag har inga fiender. Alla är mina vänner och kollegor. Hur känns det att vara veteran? Veteran. Det känns bra. Det är väl ändå en ära att få bli kallad det. Jag känner mig som en ung veteran. Då kommer min fråga. Ja. Sex, droger eller mello? Vad sa du? Sex eller droger eller mello? Mello. Droger eller mello? Vad sa du? Hur mycket får du för att vara med i mello? Hur mycket var då? Pengar, money. Alltså det där, jag brukar inte svara på det. Men jag får mycket kärlek. Vem då av? Olika, fans, familj och min dotter. Åh, vad kul. Vinna mello eller 1 miljard? Vinna mello. Vad gör du om du inte vinner mello? Vad gör jag? Jag firar ändå, firar livet, fortsätter göra musik, släpper fler låtar. Show must go on. Johan dricker vin. Äkta gott i kris. Det är Coca-Cola. Ja. Det är inte min. Vad är så roligt med mello? Det är när man har intervjuer med er. Det tycker jag är det roligaste. Med oss? Det är roligaste. Så. Ja, intervjuer med er. Aha, tack. Ni är fyra som skrivit låten tillsammans. Hur går det till? Jo, det går till så att vi ses i en studio, alltså i ett rum. Och så börjar alla prata om vilka idéer man har. Det kanske är någon som har en starkare vision än den andra och säger så här att jag tänker mig en låt som ska handla om det här och så ska jag göra så här. Och så börjar någon på något sätt, antingen så är det någon som börjar med melodi eller så är det någon som börjar med text eller så börjar producenten producera. Det är olika, men det är grupparbete, det är teamwork, samarbete, så det löser sig. Vem är din idol? Ni två. Vilken superkraft skulle du inte vilja ha? Vilken vadå? Vilken superkraft skulle du inte vilja ha? Vilken superkraft skulle jag inte vilja ha? Oj.
Den var svår. Kanske bli osynlig. Det känns inte som att det är min grej. Rap eller sång? Sång. Vem skulle du helst sjunga duett med? Med mig? 100%, det vet du. Om du inte hade blivit artist, vad skulle du göra då? Skådespela. Är du nervös innan du ska gå upp på scenen? Alltid. Varför det? Jag vet inte. Det är mycket, mycket tankar, mycket känslor och mycket förväntan. Och då har jag en sak som du kan göra innan du går in. Sätt dig på dig själv och andas 3 djupa andetag. Vet du, det brukar jag faktiskt göra. Ja. Det funkar. Ska du säga att det går? Jag ska göra det igen. Så ska jag tänka på att du sa det. För det är enda sättet man kommer igång. Definitivt. Ja. Sista fråga. Var då? Det är jag som ska läsa den sista. Ja, vad gör du om 10 år? Jag bor i ett hus. Jag har en stor fin familj. Och jag arbetar fortfarande med det. Så jag musik. Vet du varför? Vet du en sak? Du är min bästa idol. Det där är det finaste någon har sagt mig. Ja, det är du. Det är ömsesidigt, vad ska du veta? För jag vågar ju inte säga det när jag och Ali vi intervjuade när du hade tjejen sidan under. Så vågar jag inte säga det, men du är min bästa idol. Och jag har en bild på min telefon av dig. Ja, vad gulligt. Det är du min bästa idol också. Ja. Du jag får inte glömma att skriva autograf till mig och till antennen. Det löser vi. Jag hade nog en fråga till, tror jag. Vadå? Nej, jag ska bara fråga. Liam, vad gillar du att spela tv-spel? Älskar. Vilket är ditt favoritspel? Alltså det beror på. Jag har spelat mycket GTA i mitt liv, men just nu spelar jag COD och Fortnite. Du får hälsa din dotter och din flickvän. Det ska jag göra, absolut. Tack, tackar vi så mycket, Liam. Tack så mycket, Lana. Kommer jag skriva till dig? Ja, absolut. Ja. Hej då. Kom. Hej då. Bongo!